Då har vi Zlatan, vi har Messi och vi har Cristiano. Jag skulle starta Cristiano Ronaldo på grund av att jag vill få in en vinnarmentalitet i laget. Jag startar Zlatan. Det blir Zlatan som får starta, garanterat. Han är störst, bäst och vackrast av de tre. Jag bänkar Messi så att han får se på och titta hur man gör. Sen så bänkar jag Ronaldo för att Ronaldo med sin hyfsade högerfot alltid bra att ha utifall att Zlatan skulle bli skadad. Jag bänkar Ronaldo bara för att Zlatan ska ha bänkat både Messi och Ronaldo i sin karriär och sen så skickar jag Messi. Men jag säljer honom till alltså polska andra ligan eller någonting. Alltså det är vrakpris på honom. Jag säljer Messi. Ger en bra slant till kassan. Och sen säljer jag Zlatan. Han vinner aldrig Champions League och jag vill vinna Champions.